Hej och vad kul att du är här. Jag heter Erik. Hej även från mig. Jag heter Lina. Idag talar vi om ett tema som många känner igen. Att prata svenska utan att tänka för mycket. Du vill säga något, men huvudet är för fullt. Du söker ord, planerar meningar och just då blir det tyst. Den känslan kan vara frustrerande. Men det finns också andra stunder. Stunder då svenskan bara kommer. Utan press, utan plan. Just det vill vi prata om idag. Kanske känner du igen dig. Du förstår mycket svenska, men något låser sig när du talar. Inte för att du inget kan, utan för att du tänker för mycket. Hjärnan jobbar snabbt, kroppen spänns och orden fastnar. Samtidigt finns det tillfällen där allt känns lätt. En kort mening på kaféet, ett spontant samtal, ett skratt. Dessa skillnader ska vi titta på idag. I det här avsnittet talar vi lugnt och långsamt. Du kan bara lyssna och slappna av. Det handlar inte om regler, grammatik eller perfekta meningar. Det handlar om vardag, erfarenheter och tillit. Att prata svenska utan att tänka betyder inte att du inget lär. Det betyder att du övar på att släppa taget och lita på det som redan finns i dig. Precis. Många kan mer svenska än de tror. När vi slutar kontrollera varje mening får vi ofta mer frihet. Idag visar vi varför mindre tänkande ger mer språk och hur du tar in lätthet stegvis. Okej, Lina, låt oss prata om stunderna när tänkandet gör allt svårt. Ja, känner du igen situationen när man sitter i en grupp och plötsligt ska tala? Absolut! Hjärtat slår, huvudet söker 5 perfekta ord, men bara tystnad kommer. Det händer mig ofta i telefonsamtal på svenska. Displayen ringer, jag tänker på grammatik och svarar inte. Trycker du bort samtalet? Ibland. Efteråt skäms jag förstås. Förstår. För mig hände det nyligen på föräldramötet. Berätta. Läraren frågade om någon kunde hjälpa till. Jag ville säga ja. I huvudet byggde jag en felfri mening. Pausen blev lång. Någon annan räckte upp handen. Chansen försvann. Åh nej, så känns blockering. Man är publik i sin egen film. Fint sagt. Varför hände det? Jag tror vi behandlar språk som matte, först räkna, sedan prata. Men samtal lever vidare. Sant. Medan vi räknar går tåget. Ett exempel från min ungdom. Jag stod vid busshållplatsen och ville fråga om tiden. På svenska? Redan då, ja. Jag tänkte, ursäkta, vad är klockan? Tack. Enkelt. Men så kom tanken, artikel, bestämd form, artighet. Till slut frågade jag inget. Bussen kom i tid, jag steg på, men jag kände mig liten. Wow, en så liten mening kan kännas enorm. Precis. För infödda är det bara luft. För lärande ett berg. Kanske tänker vi också på bedömning. Den andra kan skratta. Ja, rädslan för fel är högljudd. Den skriker i huvudet. Och låser tungan. Har du knep för att bli snabbare? Ibland hjälper andning. 2 sekunder djupt in, sedan bara kör. Låter enkelt, men funkar. Eller ger jag mig en miniuppgift. En mening, hur sned som helst. Mod att lämna luckor. Precis. Min väninna kallar det 4 fel. Fin bild. Hur är det för dig? När var ditt senaste huvud mot tunga duell? Förra veckan i mataffären. Kassan var full. Kvinnan före mig hade problem med kortet. Kassören suckade. Jag ville säga att han kunde prova mitt kort. I huvudet letade jag efter fungera, prova, kontaktlöst. Efter 10 sekunder betalade hon kontant. Jag sa inget. Och du blev arg på dig själv.
Ja, för jag ville hjälpa. Kanske var dina tankar snabbare än situationen. Ja, tempot ute var högre. Man ser, tänkandet kan vara långsamt. Ironiskt, eller? Man tror att tanken är snabb. Men vital är hjärtat snabbare. Bra sagt. Många lyssnare känner nog igen det. Absolut. Kära vänner, har ni också sådana tomma stunder? Skriv gärna till oss. Vi läser allt ni delar. Erik, jag undrar, låser tänkandet bara studerande eller även infödda? Bra fråga. Min svenska vän snubblar ibland också. Till exempel när hon ska förklara ett skämt. Sant, skämt kräver timing. Hon tänker kort, sedan dör skämtet. Haha, jag känner igen det. Så det drabbar många, bara av annat skäl. Tröstande, eller hur? Verkligen. Vi är alla människor med små laddningsstaplar i huvudet. Fin bild. Kanske kan vi acceptera staplarna. Ja, istället för att gömma dem. Men vårt ämne slutar inte här. Nej, snart pratar vi om avslappnade stunder där ord flödar som vatten. Det ser jag fram emot. Nu kommer vi till de fina stunderna, Erik. Oh ja, stunder när språket är lätt som sommarluft. Har du ett exempel där allt gick lätt? Ja. Förra månaden mötte jag min granne på gården. Han grillade korv, doften var ljuvlig. Jag stannade, vi skrattade direkt. Utan plan pratade jag om vädret, om korven, till och med om fotboll. Meningarna kom av sig själv. Ingen paus, inget grubbel, bara prat. Låter mysigt. Vad var annorlunda jämfört med matbutiken? Jag var avslappnad. Ingen klocka, ingen press. Grillen sprakade, solen sken. Min uppmärksamhet låg i stunden, inte på grammatik. Så atmosfären hjälpte. Precis. Jag kände mig välkommen. När ett leende finns i rummet tänker man mindre på fel. Jag känner igen det från promenader. Jag möter ofta äldre damer med hundar. Vi stannar, klappar hunden och plötsligt småpratar jag 5 minuter om pälsvård utan att märka att jag talar svenska. Fint. Hundarna öppnar hjärtan och munnar. Precis. Fokus ligger på djuret, inte på språket. Det tar bort rädslan. Finns det också jobbstunder där orden flyter? Ja, i min verkstad. När jag syr förklarar jag för kunder varför ett tyg passar. Mina händer jobbar automatiskt, mitt huvud beskriver vad de gör. Eftersom jag kan ämnet kommer orden som vatten. Det känner jag igen från programmering. När jag visar kollegor hur en koddel fungerar talar jag snabbare och friare. Innehållet är klart, jag beskriver det bara. Intressant. Vi ser ett mönster, känt ämne, avslappnad miljö, lite tidspress. Ja, och kanske ett litet knep. Rikta uppmärksamheten utåt. Förklara. Om jag tittar på ballongen ute eller på hunden har hjärnan ingen energi att tänka på kommatecken. Den beskriver bara bilden. Sant. Jag minns en eftermiddag i parken. Mitt barnbarn lekte med andra barn. Föräldrarna stod bredvid. En frågade var jag kommer ifrån. Vanligtvis stannar jag upp, men den här gången såg jag bara barnen springa. Jag svarade direkt, berättade om min hembygd, tänkte inte. För att dina ögon var halvt hos barnen. Precis. Multitasking låter tufft, men här hjälpte det. Har du märkt att musik hjälper? För dig? Ja. I barer med låg jazzmusik pratar jag friare. Rytmen bär språket. Jag talar nästan i takt. Fin bild. För mig är det ett svagt havsbrus när jag är på strandsemester.
Vågor ger pauser där jag kunde tänka, men jag gör det inte. Kanske behöver vi bakgrundsljud så att hjärnan inte tänker för högt. Bra poäng. Utan ljud hör man varje inre röst. Och den säger gärna akta, fel. Haha, ja. Men med jazz eller vågor viskar den tystare. Kära lyssnare, har ni er egen mysbakgrund? Ett café, en skog, en balkong? Skriv till oss. Vi samlar gärna era platser för lätta ord. Lina, berätta om din längsta tid utan att tänka. Det var på en cykeltur för 2 år sedan. Jag cyklade med 3 svenska vänner längs Göta älv. Vi trampade 50 kilometer. Under tiden pratade vi om allt. Natur, barndom, mat, politik. Benen gick i rytm, fartvinden brusade, jag hörde fåglar. Min tunga rörde sig som hjulet, runt och stadigt. Jag glömde att det var svenska. Först på kvällen, när vi kom fram, tänkte jag, wow, det var timmar utan plan. Fantastiskt. Gjorde du fel? Säkert. Jag sa den älv istället för Göta älv. Ingen stoppade mig. Vi skrattade kort, cyklade vidare. Rörelsen hjälpte mig att inte fastna. Rörelse är en bra lärare. Ja, ibland behöver vi motorer, fötter, hjul, händer. Eller en grill. Precis. Vad sägs om digitala möten? Där sitter man stilla framför en skärm. Stämmer. I videomöten tiger många. Men jag har ett knep. Jag ställer ett glas vatten bredvid mig och tar en klunk då och då. Den lilla rörelsen gör mig mjuk. Sedan pratar jag vidare. Jag leker ibland med en penna. Snurrar, klickar. Sedan talar jag. Små gester ersätter alltså den stora miljön. Ja. Man skapar mikroatmosfär. En sak till, humor. När någon drar ett skämt hamnar jag direkt i flödet. För skratt bryter isen. Precis. Förra veckan på språkfikat sa en man att hans svenska var som ost, full av hål. Alla skrattade, även jag. Sedan talade vi fritt. Fel blev helt plötsligt osthål, alltså normalt. Härlig bild. Humor tar bort tyngden. Erik, tycker du att tid på dagen spelar roll? Absolut. På morgonen behöver jag längre tid för ord. På eftermiddagen, efter kaffe, bubblar jag. På kvällen, när jag är trött, tänker jag inte, jag bara pratar. Alltså en kurva som ett U. Långsam, snabb, fri igen. Precis. Vår hjärna har dagshumör. Jag är bäst på förmiddagen för huvudet är fräscht. Men sent, när siffror redan dansar, pratar jag förvånande öppet. Ingen energi kvar för kontroll. Det visar att alla måste hitta sin stund. Ja, språk är som en flod, man hoppar i på rätt ställe. Och när man är i, tänk inte hela tiden på simningen. Annars sjunker man. Mycket poetiskt. Tack. Förra året var jag på en liten musikfestival. 3 dagar, camping, många band. Den andra kvällen satt jag med främlingar vid en lägereld. Någon spelade gitarr, vi sjöng. Sedan berättade alla en kort reshistoria. Jag, den enda som inte var modersmålstalare, talade 10 minuter om min tågresa genom Norrland. Jag beskrev vagnar, dofter, gamla stationshus, människor med väskor. Orden kom som gnistor ur elden. Ingen rättade mig, alla lyssnade. Efter min berättelse applåderade de. Först i tältet märkte jag att jag aldrig hade sökt efter ett verb. Musiken, lågorna, den mörka himlen, allt band ihop historia och språk. Underbart. Det visar att känsla bär grammatiken. Precis. När hjärtat är fullt struntar det i artiklar. Kanske kan våra lyssnare testa, hitta ett känslostarkt ögonblick och prata loss. Ja,
Berätta en historia för en vän när ni är glada eller ledsna. Känslor driver orden fram. Och felen ramlar av vagnen. Erik, nu har vi samlat många exempel. Grill, hund, cykel, musik, humor, känslor. Alla visar att miljö, känsla och rörelse hjälper. Det ger mod, tycker jag. Mig också. Jag märker nu hur flytande vi pratar. Ett bra tecken. Vi är inne i ämnet. Ska vi gå vidare till nästa del och tala om att släppa perfekta meningar? Ja, men låt oss först andas djupt och ge lyssnarna en liten paus. Bra idé. Så stanna kvar, hämta vatten eller kaffe. Vi hörs strax igen. Välkommen tillbaka, kära lyssnare. Nu handlar det om perfektion. Eller bättre sagt, om slutet på perfektion. Precis. Vi vill visa varför fel kan vara vänner. Erik, minns du språkkursen vi gick på tillsammans? Ja, förra våren. Där sa vår lärare en mening som träffade mig. Den med skorna. Rätt. Hon sa, ett ord med repa är bättre än en perfekt tanke i garderoben. Jag älskade bilden. Ett ord är som en sko. Man måste bära den. Annars förblir den ny men onödig. Efter den meningen ändrade jag mitt mål. Förr ville jag prata som en ordbok. Och nu? Nu vill jag prata som en människa. Väldigt bra. Jag har en liknande historia. För många år sedan höll jag ett föredrag på universitetet. Jag skrev varje rad och övade i dagar. På scenen tittade jag på pappret och glömde publiken. Frågor kunde jag knappt svara på. De stod inte i texten. Du satt fast i manuskriptet. Ja, nu gör jag bara stödord. Mina meningar är ibland krokiga, men jag ser publikens ögon. Det gör kontakten äkta. Vad hjälpte dig att släppa taget? Ett tips från en vän. Han sa: tala som om du lagar mat. Intressant. Vad menar han? När jag lagar mat smakar jag av och ändrar krydda vid behov. Så kan jag också krydda mening för mening när jag talar. Fin jämförelse. Bättre att krydda live än att lära receptet utantill. Precis. Och om det blir för mycket salt, strunt samma, gå vidare. Jag hade också ett aha-ögonblick på ett café. Jag beställde en stor kaffe med mjölke. Servitrisen log bara och ställde koppen. Ingen korrigering, inget ord. Det hjälpte dig. Ja, jag insåg att fel ofta stör bara mig, inte världen. Jag sa en gång ett stol. Min kollega log men svarade normalt. Och dagen gick vidare. Precis. Jorden snurrade ändå, trots fel artikel. Kära lyssnare, kanske känner ni denna rädsla för artiklar. Tro oss, brödet smakar även utan rätt följeslagare. Skriv gärna ert roligaste artikelfel till oss. Erik, tycker du att fel också visar personlighet? Ja. Min brytning avslöjar mitt ursprung. Det gör samtal färgrika. Jag håller med. Ett litet snubbel kan öppna en dörr. Ofta frågar folk, var kommer du ifrån? Då föds ett nytt ämne. Fel som isbrytare. Exakt. Nyligen på tåget sa jag har mycket rest. Damen mittemot rättade milt. Jag har rest mycket. Sedan berättade hon om sina resor. Vi pratade i en timme. Alltså förde felet er samman. Rätt. Utan det hade vi kanske varit tysta. En annan sak. Barn lär sig också genom fel. De säger, jag har gottet. Ingen stoppar världen för det. Sant.
Och barn tappar inte modet, de pratar vidare. Vi vuxna borde vara mer som barn. Nyfikna, modiga, högljudda. Jag tränar ibland bebisspråk för mig själv, bara för att känna löshet. Verkligen? Ja, jag säger, bilen säger brum och skrattar. Efter det är jag mjuk i möten. Cool metod. Har du ritualer? Jag sätter en tidsgräns. På mötet får jag tänka högst 3 sekunder. Sedan pratar jag, oavsett om meningen är klar. Och fungerar det? Förvånansvärt bra. Oftast faller resten av meningen på plats när jag talar. Det påminner mig om att rita utan att lyfta pennan. Pennan stannar på papperet, linjen hittar sin väg. Fin bild. Språk som linje, inte som punkt. Precis. Punkter stoppar flödet. En lärare sa en gång, tala, tänk sen. Först tyckte jag det var galet. För vi lär oss tvärtom. Tänk först, tala sen. Men i samtal gäller ofta motsatsen. Tankarna ordnar sig på vägen. Som på en promenad. Gå först, då märker man vart man vill. Ja. Står man still ser man bara korsningen. En vän spelar improteater. Där gäller frasen ja och. Betyder. Man säger aldrig nej på scenen. Man accepterar den andres idé och bygger vidare. Det skapar direkt flöde. Det kan vi ta in i lärandet. Fel är idéer. Vi säger ja och istället för stopp, fel. Precis. Då växer samtalet. Lina, är du rädd för pinsamma fel? Mindre än förr. Jag tänker, pinsamhet varar 10 sekunder, tystnad ibland mycket längre. Bra rad att skriva upp. Tack. Kanske hänger man den på kylskåpet. Och bredvid en lapp, minst 3 fel idag. Haha! Utmaning antagen! Kära lyssnare, hänger ni på? 3 fel per dag. Vem klarar det? Skriv vilka fel ni firat. Vi läser utan röd penna, lovar. Erik, jag känner att vi närmar oss kärnan. Mod är viktigare än grammatik. Ja. Grammatik följer som en skugga. Och skugga behöver ljus, alltså ord. Mycket poetiskt, Lina. Tack. Jag tror det var en fin bild för att avsluta delen. Tycker jag med. I nästa kapitel summerar vi allt kort, eller? Ja, bra idé. Då andas vi och ordnar punkterna. Lina, nu vill vi prata om rytm, eller hur? Ja, flödet i samtalet intresserar mig mycket. Jag märker att när jag lyssnar bra hittar jag takten. Sant. Att lyssna är som en metronom. Den ger takt. Förr ville jag alltid planera svaret medan du pratade. Känner igen det. Då lyssnar man inte alls. Nu försöker jag först upprepa ditt sista ord tyst. Sedan svarar jag. Fin övning. Den ger en kort paus men inget hål. Så blir samtalet som pingis. Precis. Bollen flyger, ingen håller den länge. Jag har ett exempel från kontoret. En kollega och jag behövde lösa ett problem snabbt. Vi föreställde oss att vi improviserade musik. En spelade, den andra fyllde på. Inga långa meningar, bara korta impulser. Efter 10 minuter hade vi en plan. Härligt! Så hjälpte bilden av en jam-session er. Ja. Språket som gitarr, idéer som ackord. Jag upplever liknande när vi lagar mat 2 personer. En skär, den andra kryddar. Vi säger kort, paprika klar, salt okej, lock på. Orden är få, men rytmen stämmer. Sedan vid bordet flyter samtalet längre och lugnare. Intressant. Korta arbetssteg bygger förtroende.
Då kan språket dansa. Precis. En annan punkt är andningen. När jag andas ytligt hackar jag meningarna. Åh ja, känner igen det. Djup andning ger längre bågar. Man kan till och med lyssna och räkna tyst. Andas in 4 steg, andas ut, tänka, sedan tala. Låter nästan meditativt. Det är det. Språk och andning är tvillingar. Jag hörde en gång en podd där talaren sa att man kan börja svaret med ett litet mhm. Då vinner man ett hjärtslag tid. Sant. Det lilla mh låter naturligt och fyller luckan. Använder infödda det också? Väldigt ofta. De säger alltså, precis. Dessa fyllnadsord håller takten. Förr trodde jag att fyllnadsord är fel. Nu ser jag dem som rytminstrument. Vackert sagt. Ett samtal utan ek vore som en låt utan paus. Väldigt jobbigt. Vi får alltså 4 små pauser. Ja, en paus kan visa intresse. Om du tiger kort visar du att du verkligen lyssnar. Förra veckan testade jag det med min granne. Hon berättade om sin trädgård. Jag väntade 2 sekunder innan jag frågade. Hon log och fortsatte, ännu djupare. Paus ger utrymme som den andra gärna fyller. Ibland är rytm också gemensam tystnad. Ja, tystnad kan vara del av musiken. Hur är det med hastighet? Vissa pratar väldigt snabbt. Då tappar jag takten. Jag med. Då fokuserar jag på nyckelord. Jag låter oviktiga ord flyga bort som löv i vinden. Fin bild. Jag nickar medvetet för att hålla betet. Nicken hjälper mycket. Kroppen visar var takten ligger. I videosamtal ser man nicken dåligt ibland. Stämmer. Där säger jag ofta ja, jag förstår för att göra nicket hörbart. Smart. Små bekräftelser är som trumslag i bakgrunden. Apropå trummor. Har du någonsin räknat tyst i huvudet? 1, 2, 3, vidare? Ja, när jag presenterar. Jag bygger meningar i 3 steg. Påstående, exempel, liten vits. Det ger struktur och håller lyssnaren vaken. Rytm är alltså också ordning. Och ordning ger trygghet. När jag är trygg tänker jag mindre på grammatik. Precis. Då kan spontanitet växa. Kära lyssnare, vad ger er flow? Musik, pauser, rörelse. Skriv till oss. Vi är nyfikna på era vardagsrytmer. Lina, känner du att vårt samtal idag är ett eget exempel? Ja, vi hoppar lätt från bild till bild, mening till mening. Det är roligt och visar. Flow uppstår när man inte jagar det för hårt. Precis. Man skapar villkor, lyssna, andas, låta pauser finnas. Då händer magi, Jag tror det var ett fint varv, Erik. tycker jag också. Vi har samlat många små verktyg. Kanske borde vi snart knyta ihop allt. Bra idé. Låt oss gå till en sammanfattning direkt. Jag tror det där var ett fint slutord nyss, Lina. Ska jag kort sammanfatta vad vi har pratat om idag? Gärna, Erik. En sammanfattning hjälper alltid. Först pratade vi om hur för mycket tänkande kan stoppa talet. Vi gav exempel från telefonen till matbutiken. Sedan kom de avslappnade stunderna. Grill, hund, cykel, musik. Vi såg att skön miljö, rörelse eller humor frigör språket. Efter det släppte vi perfektionen. Fel blev vänner, färgglada prickar i samtalet. Vi berättade historier om felartikel, om osthål i svenskan och om improteater. Till sist upptäckte vi rytmen.
Lyssna, pauser, ett litet MH eller en nick. Allt bygger en takt där ord kan dansa. Kärnan är enkel. Mod slår grammatik och flow föds när huvud, hjärta och andning samarbetar. Det sammanfattar vår väg genom avsnittet, tycker jag. Det satte du perfekt på plats. Jag vill bara lägga till att vi alltid har bjudit lyssnarna att dela egna erfarenheter. Varje berättelse breddar ljudet i vår lilla poddvärld. Absolut. Därmed kommer vi till avslutet. Lina, det har åter varit ett nöje att prata med dig. Detsamma, Erik. Jag njuter av våra samtal varje gång. Idag var det extra varmt och ärligt. Sant. Jag märkte till och med att jag tänkte mindre på ord under inspelningen än vanligt. Ett gott tecken. Jag kände likadant. Kanske verkade vårt eget tema direkt. Lite ironi, men på ett fint sätt. Kära lyssnare, tack för att ni stannat hela vägen. Vi hoppas ni fick en lugn, skön stund med oss och kanske en ny syn på fritt tal. Om ni gillade avsnittet, håll gärna kontakt med oss. Berätta om stunder då ni pratade utan att tänka länge. Vi är nyfikna på era exempel, roliga, röriga eller bara mänskliga. Vi läser allt med glädje och utan röd penna. Ert feedback hjälper oss att hitta fler ämnen som berör er. För idag säger vi tack. Ta nu gärna en paus, andas djupt eller lyssna igen i bakgrunden. Vi säger hej då, som alltid med ett leende. Ta hand om er och håll nyfikenheten vid liv. Till nästa gång!